Det räcker inte till, alltså det är fett. Oh my, det här är jag när jag paggar en ikon som går för över 2 miljoner. Men för att förklara hur vi kom hit så måste jag börja från början. Så jag startade ett nytt FC24-konto på NewGen för att göra en till sån här klassisk video som vilken är den bästa spelen man kan få på 24 timmar score-video. Och så här är mitt nya konto hörni, här är mitt lag, fantastiskt. Men det här slutade bättre än någon kunde förväntat sig. Så om ni tycker om såna här massiva videos, droppa en fet like, kan vi försöka få 969 likes. För det här är en av mina bästa videos. Nu kör vi. Ultimate Team välkomstpaket. Kolla nu, det här kommer innehålla minst en sällsyn guldspel 83. CV Road to the Final. Aha, det är ett spelval. For sure, jag visste det. 100% jag visste det. Det betyder att vi kommer få en Mbappe i lånespel. Del Piero, min favoritikon också! Det är fantastiskt. Om vi får honom som det slutliga ikonspelarvalet så vore det fett bra. Och sist, en av tre sällsyn 83 plus. Ge mig något specialkort. Eller inte. Okej, förlåt, men jag tror att vi är klara med denna serie direkt nu. Hur är det? Hur? Vi file. Vi går till en iPhone. Vad i all sin namn har vi att koka med? Vi måste sätta De Bruyne och Haaland ska in i laget direkt. Vi har Evander här, Evander, min idol. Och han är typ med i alla såna här serier. Han är alltid i startlagen. Jag tror att det finns någon konspirationsteori där att lösa, men inte just nu. Men vet du, innan vi hoppar in i första matchen så finns det ju SPCs. Så kan man få den här grunder. Jag tror vi måste försöka göra denna. För i sist av allting så kommer man få typ 2 stycken guldspelarpaket. Det är fruktansvärt nice. De har gjort denna så mycket mer smooth än andra år. Jag gjorde klart denna på några sekunder, literally. Men det är sagt ett 2 spelarpaket. Yes daddy, in med dig. Men i alla fall detta ikonspelvalet vi har ögonen på nu. Detta kommer vi försöka göra. 2 stycken 86 ratade och 1 87. Vi har inte ens råd med typ ett 81 ratat lag nu. Ny inmatning ansluten. Vem är det som körde in någonting i min PC precis? En guldspelare i alla fall. Kommer det vara målvakt? Högerback? Är det Baku? Är det Diekmeier? Från typ FIFA 15? Ah, Carl, just det. Såklart, såklart. Det här är laget vi hoppar in med. En bronsmålvakt, det känns jättestabilt. Yippie Fortnite, nu går vi. Första online match nu på NewGen. Och han verkar också vara nybörjare. Varför har han en kissing booth på högermitten? Jevander säger att det är ett helt annat spel att spela på NewGen jämfört med PS4. Så jag hoppas inte att jag goofar till det för mycket i alla fall. Jag ska försöka mitt bästa hörni. Oh my god. De springer in i sig själva och vi sätter stolpen, Mertens. Är du seriös? Vill du bli såld till Kina eller? Ja, just det har redan hänt. Oh, vilken brytning av Rudiger. Det har fortfarande inte hänt någonting i matchen. Vi behöver se. Ja, De Bruyne. Jag vill se De Bruyne passa till Del Piero. Del Piero springer. Ja, men om detta inte mål, då vet jag inte vad. Då avslutar jag. Då avslutar jag allting. Det laggar lite, känns det som. Eller? Ja, men det kan vara för att jag dragit upp alla settings till högsta, men jag tror inte det ska vara något problem. För liksom, jag fick Shark Gamings bästa dator ungefär, Del Piero. Kolla hans dribblingar. Han är lika smörig. Jag skulle vilja smöra in Del Piero, lägga på honom på medellåg värme så han blir riktigt medium rare liksom. Ah, rage quit. 2 guldspelare 81 plus. Vi har spelat en match och får det. Plus arenamästare. Let's go, målljudseffekter. Det är exakt den jag vill ha. Jag är så exalterad just nu. I'm so excited. I'm so excited. Och vad är detta? No way, hemma kit. Epic. Jag kommer låta dem vara där dock. Jag hämtar dem i slutet av videon. Jag lovar, jag hämtar dem i slutet av videon. Inte nu dock, inte nu. Om jag hade varit president på planeten jorden så hade jag bestämt att jag ska ha en rare guldmålvakt ur detta. Är det inga guldspelare? Båda dessa guldspelare måste vara antingen La Liga eller Premier League. Jag ber det är bara guld. Igen, jag måste nog ändra denna inställningen på något sätt. Vänsterytter. Det är Martens, men det är kvinnliga ligan, det håller inte. Det måste vara någonting bakom, måste vara någonting bakom. Kom igen nu Martens. Xavi Galan, ooh, galant. Så nu var det dags att göra denna veckovist temalag. Den här är så bra värde. Trots att vår klubb var fattigare än Venezuelas GDP så lyckades vi få 4 Premier League-spelare och 3 från turkiska ligan.
Så vi spelar vår rivals match och såklart så krossar vi vår motståndare i division 10, nevertheless. Helt plötsligt blir det 3-0, allting går för bra. Literally för bra, för helt plötsligt så alt-tabbar vi. Okej, jag råkade alt-tabba, vilket betyder, jag tror att om man alt-tabbar när matchen är igång, även jag alt-tabbade när han hade rage-quittat, så räknas det som en förlust för mig. Så jag spelar en till match, nu har vi vunnit totalt 2 matcher, men vi har spelat totalt 3 matcher på kontot, så jag måste bara komma ihåg att inte göra det. Oscar, kom ihåg nu, inte alt-tab. Så ur det måste vi ha fått så mycket, fortfarande inga kits där. Vi kommer att hämta det i slutet av videon också, klart. Veckovis tema, avslutat Super League och Premier League. Easy lemon squeezy. Vi behöver öppna de paketen typ idag helst, väldigt snart i alla fall, för att Javi, det är bra, för vi behöver La Liga spelare. Perfekt. Säsongsbaserat, spela 2 matcher, ett guldpaket Premium Jumbo, say less, I take. Okej, okay, I take. Yes, I take. Yes. 10 paket i butiken. Ska jag bara gå och ändra inställningen just nu, för det här är oversaturated. Det är vad det är. Är det Lautaro Martinez? En enkel walkout! No way! Jag menar, vi har Del Piero och Haaland lån i typ 99 matcher, så vem bryr sig? Men han är bra fodder, bra fodder. Timo Werner också, I like Fortnite and ketchup, yes. Först, när vi sätter in Gavi, nu har vi 4 stycken La Liga-spelare, så det är nice. Vi behöver inte Premier League längre, så vi kan köra med Martinez över Haaland där. In med han på högerbacken, vi behöver 2 Serie A-spelare till. Hur många har vi? Vi har 0 i klubben, hur mycket coins har vi? 700, vi kan koka. Okej, okay, vi tar en Pulisic 79 rated, det är bra. God bless America. Badelj istället för De Bruyne denna matchen. Och sen sätter vi De Bruyne på bänken. Ja, det här ser bra ut, det här ser bra ut. Vi har La Liga och Serie A, två bra ligor. Men nu, jag skulle vilja se Evolutions för att... Ja, okej. Okay. Den var inte uppdaterad, boys. Men åtminstone, jag spelade en squadbuilders-match och gjorde 23 mål. Jag vet. Jag är the goat. Kan man se Evolutions nu? Okej, okay, men vad är de, EA? Åtminstone från den matchen, när vi gjorde så många mål, så fick vi 2 stycken på live, veckovis temalag. Jag gjorde också mål med brasiliansk spelare, vilket betyder att vi börjar på Neres. Så det är XP och en 86 rated. Bra, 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 bra. Är denna kvar? Centurions? Oh my god, i så fall är detta så epic. För om vi gör 100 mål får vi allt detta plus 3 sällsynta 83. Ofta, den är kvar fortfarande, det är sinnes. Det här är perfekt läge att göra denna videon i så fall. Några paket mer, men först spelarvalen. Jag vet inte vilken liga, förmodligen typ Bundesliga nu, Bundesliga-spelare. Joel Linton. Vi behöver ingen här faktiskt, så vi tar en högst ratade. Och sen bredvid honom, länk. Jag tror att Mbappe länkar ganska bra med honom tydligen, för de är ganska bra vänner. Var det 1500 guld? Det är svinbra. Men på tal om guldmynt, om ni vill ha coins, gå in på Use Me Buy. Det är den bästa och snabbaste coinsidan. Använd rabattkoden SQUARE för 6% billigare. Detta får bli det sista paketet för idag. Just nu så har vi spelat i 1 timme och 10 minuter sedan vi började. Guldpaket premium... Är det en team of the week? De kunde skämt bort mig så bra. Det är non-rare. Bort med dig, bort med dig. Vi tar paus för denna dagen nu, men imorgon så kommer jag att avsluta Icon-spelvalet, och det är jag säker på. Jag var faktiskt lite busig, för igår kväll så kunde inte jag sova. Så jag hoppade in igen och köpte 3 spelare. Först 2 stycken Bundesliga-spelare och sen en portugiska ligaspelare. Och spelade en Rivals-match. Så klart så vann vi den, för det här spelet är för easy för mig. Jag har inga problem. Så i live så har vi avslutat 3 stycken. Vi hade 2 stycken kvinnliga Bundesliga-spelare också. Så jag tror vi är typ ganska nära där, när är vi inte det? Och beroende på vilka guldspel vi får ur dessa paketen, så har vi nog avslutat allt det där. Och sen så kan vi gå vidare till SBC-packs. Så det är bara början liksom. Bronspaket. Okej då. Har ni tänkt på en sak? Jag har typ aldrig sett en kvinnlig spelare vara typ brons. Eller silver egentligen. Jag ser bara kvinnliga spelare som, alltså guldspelare. Jag tror aldrig jag sett det. Jag vet inte. Vi i alla fall är franska ligan. Nice, bra. MLS behöver vi också. Det är så viktigt för oss. Glup, glup, glup. Ooh, det är kvinnliga franska ligan och engelska. Det behöver vi faktiskt. Det är bra, det är bra, det är bra. Mer, mer. Vi har ett sista paket nu. Och det borde räcka. Det borde göra susen. Oh my god! Det är en till walkout! Det här går så bra just nu, boys.
Oh my god, alla är också. Vänta, det är ganska sjukt. Vänta, finns de kvar? I SPCS så har det släppts nyligen några sjuka paket. Vad är de? Det skulle vara ett 10x83-paket. 11x84 är riktigt nice. Det går ut om några timmar dock. Men vad är den? 10x83 här. Men jag tror att det är ett 80, jag tror att det är ett 83 rated lag. Men grejen är att det är en Team of the Week. Och Team of the Week är så ökänt jättesvårt att få. Jag tror att till och med ikonspel var det också kräver en Team of the Week. Men åtminstone så kommer vi få mycket fodder ur detta, så vi kan göra ikonspel vart lättare. Det är bara Team of the Weeken. Det finns dock ett spelval, 83 Team of the Week. Vad är det? Team of the Week spelval. Oj. En 85 rated, 2 84 rated. Är det så dyrt? Är det så dyrt? Okej, vi tar den efter vi har gjort klart ett veckovis temalag. Om vi kollar på det, ser det ut som att det är typ 2 matcher till. Okej, jag spelar dessa matcherna och sen kommer jag tillbaka när vi är klara med detta. Ännu en match avklarad och nu är vi 3 stycken avklarade. Nice. Milstolpar också avslutade. Det är bara Tifo-paket, eller hur? Är det bara det? Är det bara det i EA? Nej. 50 målpassningar, 1-2 sällsynta guldspelare. Och sen längre ner, vi måste bara få alla de kvinnoligorna, för de är jättesvåra att köpa annars, tror jag. Och sen måste vi göra 46 mål till, så får vi 3 spel 83 plus. Det här är så enkelt. Oh my god. Och som sagt, det är dagen efter, så har Evolutions proppat upp en. Nope. Okej. Tack, EA. Well, det kunde varit så enkelt fodder om vi bara fick spela Evolutions. Men de, jag kan inte se dem. EA har literally bannat mig från Evolutions på något sätt. Är det en Bemba? Ja, vi behöver ju inte riktigt. Ej, vi behöver den ligan. Bra. Det är Team of the Week! Snälla va! Det kan inte vara någon annan. Det är så viktigt. Det är så... Yes! Vilken rating! Fantastiskt! 85 är sinnes. Det är actually so crazy. Så viktigt faktiskt. Om folk inte förstår hur svårt det är på Team of the Weeks, då vet jag inte vad jag ska göra. Men det är riktigt bra. Och en till sån liga. Nice. Det betyder att vi direkt kan gå in i SPCs och göra vår första 10x83-paket. För det, jag tror att det här är så värt det för oss. 83 rating. Men vi kan bara lämna in spelare som vi inte behöver längre. Så som Xavi Galan, Werner. Vi har redan avslutat tyska ligan, Orban och allt sånt här. Varför går den upp i rating? Oh my god, vad är det? Ser inte det här väldigt dyrt ut för ett 83-rated lag? What? Är det här så... Så länge EA är nöjda. Hey, så länge EA är nöjda. Ni vet det, boys. Ni vet det. Så det här är efter exakt typ 2 timmar av denna challenge, så har vi 10x83-paket. Om vi får en Team of the Week på framsidan, det får vi inte, men det här har varit så bra. Spanien är en dålig start. Om det är Mappi Leon... Oh, det är la... Jaha. Jag trodde typ att de här var garanterade walkouts. Oj. Så vi byter ut en 85 Team of the Week mot en 85 guld. Okej. Jag ska inte ljuga. Jag satt där och funderade över mitt liv i minst typ 2 minuter straight. Men sen så gick jag spela Squabbles match och avslutade denna veckovis temalag. OP! Tre stycken spelarval också. Ja, men jag älskar spelarval. Mi gusta, mi likey. Ah, Serbi kan vi ta. Nu behöver vi inte oroa oss för vilka ligor längre. Nu kan vi bara ta det högsta fodret. Som Oberdorf. Så bra. Igen, ingen Team of the Year. Haha. Varför skulle jag få det? Haha. Madison. Men jag kom på en sak. Vi fick ju Rivals-belöningar. För att igår kväll så spelade vi de sista 3 matcherna. Det är inte jättebra paket faktiskt. Jag menar, det är bara division 10, men wow. För jag tror inte att det här foddet räcker till att göra ett helt ikonspelval. Det känns tungt. Är det en Team of the Week? Nej, det är det inte. Vi behöver som sagt en Team of the Week till. Jag tror inte vi har 10x83-paketen mer. De var bra för några dagar sedan, jag lovar er boys. Men nu, att vi inte ens får en 86-rated ur alla de 10 stycken, det är jättemärkligt. Jag kan fortfarande inte tro det. Oh my god, det kunde vara Benzema, men en kung... Hur många walkouts kan man få? Och ingen ur 10x83-paketet. 2 stycken 82-ratade. Oj, oj, oj. England. Målvakt. Det är Ramsdale. 84-ratade paket. Det är så här gör vi. Vi går in på FC Points. Boom, boom, boom. Och sen så går vi tillbaka. Boom, boom, boom. Och sen 3 sällsynta... Åtminstone. No flipping way, vi var 3 stycken 84 ratade. Hur är det? Vad är det med packs idag?
Vi får bättre spelare ur ett litet blandade klassspelarpaket. Ett 85 rated lag. Let's go. Jag hade låtit Per-Olof koka med detta, men jag tror att vi måste öppna det själva. För Per-Olof-serien finns inte nu längre, med om detta blir en serie. Again. Vi tar honom. Men hade vi kunnat göra 87 rated laget omöjligt? Eller det är det, det måste vara omöjligt. Men samtidigt, vi har De Bruyne, vi har Fernandes, Martinez, Oberdorf och en Team of the Week också, Saul. Och det är den enda Team of the Week vi behöver. De andra 26 rated lagen kräver ingen Team of the Week. Just nu ser det ut som... Oh, jag tror att vi har det. Jag tror det, high kid, vi har det. Nej, det är dock väldigt nära. Men det, okej, okay, så om vi lämnar in exakt hela klubben så får vi ett 87 rated lag, typ. Wow, vi är väldigt långt ifrån, eller hur? Så vi måste göra 28 mål till. Och 20 precisionsskottsmål till. Och om vi gör 34 mål till så får vi dess allt detta. Så typ en match på jättelätt svårighetsgrad i squad battles hade gjort susen just nu. By the way, hur ser det ut på denna? 4 matcher kvar av Neres. Det är ganska mycket. Det är det. Och dessutom, det här är minst semiproffs. Vi kan inte göra så många mål på semiproffs. Vi måste gå in på den lägsta. Nybörjare får vi göra. Okej, okay. Men vi måste göra 34 mål. Så det här kan vara ganska enkelt. Vi sätter bara in det bästa laget vi har. Literally. In med Tevez nu. Boom! 36 mål. It do be easy. Men det får vi också. Oh, 1000 mynt i 5 matcher. Som om jag kommer spela 5 matcher till. Jag hoppas verkligen inte det. Jag hoppas inte att jag behöver göra det. Men förmodligen behöver jag göra det. På milstolpar så har vi avslutat. Oj, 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 oj. Det här är för lätt. Vi har inga problem just nu. Det här är för enkelt bara. Plus 100 mål. 9 paket till. Så här, EA, jag vet att jag sa att jag inte gillade 10x83 paketet, men om vi får en Team of the Week, en till Team of the Week, då gör jag det. Då gör vi ett till paket. Men jag gillar inte dem, för om man inte får en walkouts, vad är poängen att göra dem? Vi lämnar in walkouts för att inte få walkouts. Vad är det? Vad är det för välfärd? Det är ingen välfärd alls faktiskt. Det skadar Mark bara för det där. 2 spelare 83 först. Vi har bara fodderpaket här. Är det Kroos? Vem är det ens faktiskt? Sanne och De Brits, just det, okej. Okay. Mm. Var är alla walkouts? var är alla walkouts? Är det Ginter? Okej, okay, vi behöver se några över 85 nu, EA. Över 85, kom igen nu, jag vet att vi klarar det. För att göra 100 mål. Oh my... Det här ser inte bra ut just nu. Målvakt. Pickford. Nej. Pop. Mm. Just det. Kan vi åtminstone få en walkout ur dessa paketen? Är det Ford? Oh my god! Wow. Jag vill testa en sak. Jag har precis suttit och gjort en massa sådana här 82 uppgraderingar. Och jag vill se, jag vet inte hur många vi har, men om vi lyckas få någon walkout, då gör vi 10x83 paketet igen. För jag vet ärligt talat inte hur vi ska få fodder annars. Jag menar, det finns dessa grunderna, hybrid ligor och länder, men vi har inte coins för det. Man behöver oftast ha typ 7000 coins redo liksom för att spendera på det. Så istället så la vi in alla spelare i sån här. Fick vi bara 4 stycken. Okej, okay. Men det är possibilities, striker, centimeter. Det finns ingen på jorden som är bra då. För grejen är, jag gjorde de 10x83 paketen på main-kontot och Sonti Glory-kontot off-camera. Och vi fick sjuka saker. Är det Nacho Fernandez? Vi fick liksom double walkouts och allting. Så jag vet inte, jag fattar inte varför vi bara fick en 85-rated på detta nya kontot. Det är på nya konton IE brukar ge som bäst packlack, känns som. Ja, det är Bixby eller vad den heter. Nej, får hon heta det? Last pack. Okej, okay, så hela vår klubb gick för ingenting. Om det inte är... Det här kan bli svårare än vad jag trodde, boys. Evolution fortfarande nere? Ärligt talat, vad är...
låses den upp efter typ 10 matcher eller något sånt. Jag vet inte varför vi inte har sett den än. Okej, okay, jag vill först testa spela vårt 85. Det krävs många 84-ratade för att göra detta, eller hur? Fast vi fick också många 84-ratade ur 10x83-paketet. Men imagine om vi gör detta och får typ 3 stycken 85-ratade. Det vore inte bra. Oj, oj, oj. 9 stycken 84-ratade och 2 stycken 83. Okej, spela valet! Hej, det är bäst att vi... Det var 3 stycken 85-ratade. Det var det. Ja, 10x83 igen. Vi kommer förlora hela klubben och vi kommer inte få någonting från det. Åh, vad gör jag? Det här, wow, Oscar, snäll. Alltså, om detta inte går, då är vår last resort att bara spela matcher. Och det vill jag verkligen inte göra. Om det finns en packgud, låt oss se en double walkout. Inte Spanien eller Italien. Så länge det inte är, okej, okay, det kan vara bra. Jag tror att det, ja, det är double walkout, snälla va. Ja, ah, det är bara enkel walkout. Men en 88-rated, det är bättre än en liksom 85-Laporte. Ja, ah, det är ändå tufft. Är det värt det? Jag vet inte om det är värt det, boys. Jag vet inte. Men det måste väl åtminstone räcka till detta 87-ratade. Oj, det här försvann hela laget. Oj. Ett 87-ratad lag vill lämna in allt fod vi har för ikonspelarvalet. Imagine om vi inte lyckas göra dem. Det är 2 stycken 86-ratade lag kvar. Det är faktiskt jättemycket. Det är så dyrt. Det är så himla dyrt. Det här kan vara väldigt svårt. Det kan det verkligen. Om det är Ruben Dias. Så viktigt, det är så viktigt. Han är bytbar. Så om vi skulle vilja det, kan vi sälja honom och typ köpa någon annan. Men jag tror, vi behöver ändå 88-ratade. Det är så bra, det är så himla bra. Alltså det vi hade kunnat göra är att vi hoppar in i typ 4 stycken semi-proffs squadbattlesmatcher och försöker få allt detta plus alla målen. Ja, men det är dock många matcher att spela. Det är vad vi måste. Om vi vill ha en play ur spelvalet, hur ska vi banne mig spela matcher? Så jag får göra det. Se snart. Och 19 gjorda mål. Herregud, som ni ser, vi har 15 000 coins. Jag har suttit här och spelat en massa FIFA-matcher. Jag har gått brain off mode. Jag har bara gått på autopilot. Och jag vet inte ens hur många matcher vi har spelat. Men vi har så många paket att hämta nu. Jag är så här, om vi inte klarar det direkt nu, alltså iconspelbordet, då är det jättekonstigt. För att, alltså, jag har grindat. Som ni ser, jag fick alla dessa 4 spelarna. Så minst 9 matcher har jag spelat. Alltså fulla 9 matcher. Jag försökte göra lite i Rivals, för det är typ lite bättre och spela rivals-matcher än squadbets-matcher om man kan liksom. Men grejen är typ alla matcher jag hoppade in i rivals, jag försökte typ 3 gånger, så kom det upp så matchen avbröts eller någonting, du avvaktar med typ resultatet eller någonting. Så basically de säger att jag blir kickad. Jag har gjort detta misstaget tidigt i denna videon, att jag råkade alt-tabba och så förlorade jag. Men vi har ett 100 gopack för jag gjorde 250 mål i CGG. Men denna gången alt-tabbar jag inte. Det bara proppar upp. Jag bara disconnectar av ingenstans. Det är jättemärkligt. Och om jag inte disconnectar, så disconnectar motståndarna. Så antingen blir alla didossade hela tiden på FC24 på datorn, eller så är servrarna sämst på jorden. Förmodligen, det är förmodligen en blandning av båda två egentligen. Sen vi har 15 000 coins också. Så antingen så kan vi göra en foot draft och spela online och bli disconnected. Eller så kan vi förmodligen börja på den hybrid ligor och länder. Och jag tror att jag vet vad jag vill göra. Vad börjar vi med? Ah, det är ingen bra. Rosier. Men åtminstone, vi måste väl få lite saker. Vi fick precis 4 stycken 86-ratade genom att Rotary Final-spelarna. Vilket är bra. Så klart kommer de förmodligen, någon av dem kommer bli uppgraderad när de går vidare i Champions League. Men vi har inte den tiden. Vi vill bli klara med denna videon idag. Och på tal om det, så jag tror att vi är inne på typ 9:e timmen. Garanterat 9:e timmen just nu av denna challengen. Och hittills så har vi ett lag avklarat och en Romero. Bra. Nej, det är John Blundell istället. Varför får vi inga walkouts längre? Det känns som att packlacken försvann ganska hårt efter vi gjorde första ikonlaget. Typ kanske lite innan det. CDM, det är hon Spite. Spite, Jorginho också. Det här är suger. Ja, men om vi inte får fodder genom packs, då har jag ingen aning om hur vi ska få fodder överhuvudtaget. Argentina, vad bra. Är det Romero igen? Tack, EA. 84, vi får inte över 84. Jag slår varm att vi kommer få en
Vi kommer få 3 stycken 84-ratade ur 100-go-packet. Jag är 100% säker på det. 2 stycken 83-ratade paket. Så det kommer vara kobbel. Snälla var kobbel. Så hittills är detta det bästa paketet vi öppnat idag. Vet du vad? 100-go-pack. Om detta ska svika mig, då kommer vi inte få någonting ur Icon-spelbart. Så vad spelar för roll? Det här är inte en Road to the Final. Jag vet inte vem. Rafael Leal tror jag är den bästa. Bellingol. Oh! Vi gillar det. Varför är alla spelade lite ur pack? Vänta, det är faktiskt väldigt bra. För då gör vi en till 10x83. Och om vi var 2 stycken walkout så är det så bra. Men först, vi måste lämna in Bellingol. Snälla gå upp laget. Varför kan det inte bara ploppa upp nu? Blopp. Nähä. Men in med Partey. Ah, men kom igen. Det kan väl gå upp någon gång, eller? Yes, vi har det. Let's go. Okej, okay. Det är till 86 meter lag avklart. Vi är så nära, boys. Vi är så... Okej, okay, så vänta. Vi... Nej, vi går all in. För kung och fosterland. Ett 10x83-paket. Det här är de sista man kan göra. De går ut om 21 timmar. Så det här är sista bunten, boys. Det här är historia. Frågan är... Kommer vi behöva göra hybridligor och länder med våra 14 000 coins? Vi har ett lag avklarat. Imagine att se typ en Lewandowski och typ en 88-rated Kimmich ur 10x83-paketet. Det är så... Vad är det för flagga? Holy god. Nej, det är hon kvinnan. Det är kvinnan. Nu, för Cristiano Ronaldo EA. Kom igen nu. Kommer deodorante ge mig någonting bra? Förmodligen luktar jag ganska mycket sweat efter alla dessa squabbles-matcherna. Så det här kan pull off. Kom igen nu! Våra guld, jag är rädd för att detta inte är walkout, boys. Striker, det är pop. Eller? Oh my god, de här är sämst. Eller hon är walkout, okej, okay, men de här är sämst ändå. Oh wow, de här är så fruktansvärt dåliga. Det är läskigt hur dåliga de är. Wow, vad jag hatar de här paketen alltså. Jag tror vi måste resorta till att göra det. Hybrid ligor och länder, vad är du någonstans? Jag avslutar 2 lag av den. Det finns ett 100 go-pack om vi avslutar dessa sista också. Men vi har bara 4000 guld. Så vi ska se om vi kan koka någonting med de här paketen vi precis fick. Jag tror att det är bra paket. Det är väl ett 50 go-pack och ett 55 go-pack. Kom igen. Just det. Jag hade glömt att lämna in dem. Åh nej. Vi kanske ska påbörja ett Team of the Week-spelarval. För att om vi öppnar detta sen så kan vi göra en 10x83 till. Och det är ganska bra i så fall. Vi behöver 2 stycken 84. Men det är typ hela klubben! Boom! Det är 82-rater-laget. Finito mamacito. Jag tror att vi lämnade in alla 83-ratare där. Eller? Gjorde vi det? Okej, så vi börjar med ett 55k-pack. Kom igen nu. Ronaldo gör det oss. Mål. Så det är Bixby. Oj, det är ännu sämre faktiskt. Wow, det är inte bra. Ett 50 pack kanske är bättre. Haha, snälla. Yes. My nanny, okej. Jag trodde ärligt talat att vår packlack var helt i botten. Men det är en 87-rated. Det är ingen double walkout. Men det funkar. För det är alltid bra med, alltså... jag tror, nej, vi kan inte göra detta. Vi hade svårt med att lämna in en 88-rated Ruben Dias. Nej, vi kan inte göra den, absolut inte. Vi behöver nog avsluta hela grejen först, tror jag. Kan... 2 lag kvar och det är de lättaste, to be fair. Okej, vi får se. Jag ska testa. Den här gången ska jag inte följa footbin. De andra gångerna gjorde jag det. Så allting kommer gå fel. Vi kan bli klara! Vi kan klara den utmaningen nu, mannen! Jag har avslutat hela hybridländer. Jag kan förmodligen göra ligor också. I alla fall det här... Vilket är det? En 50k-packet? Eller, ja, denna. Den är dyr. Förmodligen kostar den typ 8000. Så vi behöver typ dubbla mycket pengar just nu. Men om vi lyckas få någonting nu så vore det riktigt bra. 3 paket till, inklusive ett 100-go-pack. Fast vi vet alla att de suger, så vad spelar det för roll? Och 100-go-pack numero dos idag. Det är så här man får bra packlack. Man går in på topp 1000 FIFA-poäng. Man går tillbaka, man går ner till kampanjpaket. Vi ska precis nu köpa ett... här var det i början. Ett 600-k-paket. Boom! Kan vi inte göra, sen går vi tillbaka. 100-go-pack. Och nu så får vi Road to Germany. Pop, snälla var pop!
för en gångs skull, alltså så får vi skyld. Det är så bra, det är så himla bra. Tack så mycket, det är så himla bra. Den enda walkouten, literally den enda 86 plus vi har i klubben är en dublett. Perfekt, IE, tack så mycket. Nej, jag kommer absolut inte knacka på dörren hos er klockan 3 i natt. Vi kan avsluta denna. Det är hajt, ge tecken. Vi behöver minst 85 rated. Och den närmaste 85 är 86 med den skyller. Så det är hajt, ge tecken. IE vill att vi ska göra det. Det betyder att i detta paket kommer det bara vara en 84 rated som högst, eller hur? Så länge vi får någon, okej, bara var någon typ 87 rated. Det är ett bra tecken i alla fall. Oh. Well, literally vår sista chans nu. Alltså IE, jag förstår. Det har varit så himla perfekt climax om vi får, vi lämnar in vår team of the week 87 rated för vi, wow, det är faktiskt riktigt hög rating, för vi fick ingen, för vi behöver inte använda honom i konspelvalet, så vi har en 10x83. Imagine om vi actually får en 86 rated guldspelare. Kom igen. Jag vet det här är dåligt boys. Jag vet. Det här är vår fjärde vi gör sånt här. Det här är vårt fjärde sånt här paket idag. Men jag vet att vi kan få någonting bra. Om vi får en Toni Kroos Rotary Final här. Det är så fett alltså. Säg till dig. Ja, varsågod, jag ber dig. Yes, pop! Äntligen double walkout. Nej, det suger. Men åtminstone inte en flipping chiller alltså. Oh, fantastiskt faktiskt. Okej, det var så bra. Vi får Grammars och Middlestat, två stycken team of the weeks. Så vi kan göra en till. Vi behöver lämna in alla er också. Så vi gör en till. Vi gör en till 10x3. Det här är så bra just nu. Det här är the one. Kom igen nu. Vi lämnar in viruset. Kom igen nu. Det här är så möjligt. Det här är så möjligt faktiskt. Sivo Pelle. Ah, det var guld. Nej, vad bra land. Oh, Benzema. Okej, okay, det måste vara en dubbel, eller? Det kan inte bara vara, det är bara 86 rated. Ur alla de spelarna. Inga fler team of the weeks. Vi allär duplikhet igen. Hatar du mig, eller vad? Okej, vi får testa. Jag tror inte vi kan göra det. Det är dock många högt ratade spel. Alltså, om det är möjligt så är det fantastiskt faktiskt. Vi testlämnar in allting. Det här är historia om vi lyckas göra det just nu. Jag tror att det kommer hamna på typ 85. Och ja, det räcker obviously inte. Men, Kelly. Ja, oh, så nära. Det är så nära just nu, boys. Det är så nära, wow. Okej, vår sista alternativ. Om vi inte kan göra en 10x3, vi får göra hybridligor. Och hoppas att vi kan få någonting ur ett 50-pack. Om vi inte får något ur 50-pack, alltså, vi är 100% inne på typ 11:e timmen nu. Vi har klarat laget 50-packet. Oh wow, det här kan vara det sista vi gör, boys. Så om vi får någon över typ 85, tror jag är typ gränsen, så borde vi ha detta easy. Vi borde ha detta in the bag. Vi är ner på 900 coins. 50k, kom igen nu. Oblak. Jag hatar detta spelet så himla mycket. Oh. Alltså det är så dyrt. Vi lämnar in 85 rated bright och en massa 84 rated. Yep. Alltså okej, okay. Det här är actually 50-50. Får vi ingen walkout nu, så är det så kört. För liksom då har vi inget farligt kvar. Det måste vara typ över 89. Oh, Mbappe. Jag visste att vi skulle behöva en walkout till, så jag gjorde ett 82-uppgradering och detta hände. Oh yes! Okej. Ödegaard! Oh way! Vänta, räcker det? Vi lämnar in så många 84 och 85-ratade för spelvalet 85. Och sen så får vi bara 86 ur det. Men det här kan... Jag vet inte om det räcker. Jag vet faktiskt inte. Jag har ingen aning just nu. Det antingen gör det eller inte. Jag har ingen aning verkligen. Och sen sista... Oh my god. Vi behöver inte lämna in ett team of the week. Men vi... Oh! Om vi får någon sjuk ikon här. Brasilianare, Jogo Bonita. Eller typ över 1 miljon. Då startar vi en serie på detta kontot. Vi kommer inte få någonting. Reveal icon spelarval. Oh my god. Det har tagit oss minst typ 14 timmar att få detta. 4 stycken spelare. Den första spelaren ska vara ingen annan än...
Beckham. Ja, vad bra att det inte är Cruyff. Jag hade inte velat ha Cruyff. Jag vill inte ha Cruyff. Per-Olof, sätt dig där borta, mannen. Spelare nummer två. Men, alltså, men... Oh my god! Det räcker inte till... Alltså, det är fett... Oh my god! Oh my... Oh! What? Vänta, det är så fett skumt dock och jag ser det runt en högerback. Eller vad? Det är actually typ en av de dyraste spelarna jag har packat i år. 2 miljoner för en högerback är dock galet. Kolla vårt konto. Det är helt... Den enda spelaren vi har är Kaffo. Det där är dock ganska... Alltså, jag gillar Kaffo. Kaffo är... en väldigt fin person. Kommentera, skulle du vilja se mig göra en Road to Glory-serie runt Cafu? I så fall så gör vi det. Om vi får 1000 likes så fixar vi det. Men boys, en brasilianare och en bra ikon. Hur? Hur? Tack så mycket för att ni har kollat. Jag har varit Squar. Ha det så jättebra allihopa. Och hej då.